Fan vad kul. Ja. Det sladdar bra. Ja, det har varit det den här, men det gör ju inget. Nej. Det kan ju vara kul också. Hur öppnar man här? Det är bara att dra i den här. Ja, det är i spaken. Om det följer snöret så kommer det till en stor. Nej. Ja.